Hej och välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Vi ska titta på chippar och kroppens rörelse. Hur hänger det ihop och vad är det jag vill se? Vi kör igång med en gång. Jag får ofta se många intressanta sätt att slå en chip på. Och jag får ofta fråga när det gäller just kroppen, vad ska den göra? Ska den vara med? Ska den vara still? Allt vad det är. Och jag tänkte att vi ska komma in på det i dagens instruktionsvideo. För det är en ganska intressant fråga. Jag står just ungefär 20 meter ifrån hål. Jag har min 54 graders wedge i handen, ett perfekt chipläge tycker jag. Men för mig innebär det här att jag måste ha så mycket fart i klubban att kroppen behöver vara med i min värld. Däremot skulle jag lägga att mycket närmare greenkanten och kanske tagit med en järnsjua, järnsex och chippat med en rörelse som är mycket mindre. Då skulle det funka för mig att inte ha någon kropp med. Men när jag får lite längre chippar, då blir kroppen en säkerhet i min värld. Men kroppens rörelse kommer i förhållande till energin i klubban. Det vill säga att när jag ställer upp mig för att slå en chip här, så vill jag att min kropp följer med när klubban har passerat bollen. Det tror jag syns ganska tydligt. Så det är inte så att jag svingar bak och sen driver med höften och över kroppen för att slå chipparna. Då kommer jag tappa kontroll i längd och allt vad det är. Utan det jag gör är att jag svingar bak. Jag svingar ner med klubban. Och när klubban har passerat bollen, då låter jag klubban ta med sig hela kroppen framåt för att helt enkelt genomföra slaget, som jag säger. Det känner du igen. Det är vad jag tycker att kroppen ska göra. Den ska helt enkelt bara hänga med energin istället för att den ska stå kvar och hålla emot energin, vilket det blir om jag ska försöka slå så här. Ska jag försöka slå så mycket rörelse och fortfarande hålla kroppen stilla, då blir det väldigt, väldigt stelt, och det är det som skapar en oreda och en inkonsekvent resultat av egentligen det jag försöker göra. Så jag vill absolut att kroppen är med, men kroppen ska vara med som ett resultat av att den har följt med i chip. Så det ser ut ungefär så här. Kroppen bara följer med vad jag ska göra. Jag ställer upp mig i en lugn och fin chip. Jag genomför slaget. Och som ni ser, kroppen är med framåt. Kroppen ger mig fart. Jag följer energin, som jag säger. Vilket ger mig en stabilitet i både träff och längdkontroll och allt vad det är. Mot om jag däremot skulle stå kvar, hålla kvar allting, då skulle det se ut mer så här. Med bara armar och händer. Svårt att skapa någon kontroll därifrån. Så ett enkelt sätt att bara träna på det här. Dels vara medveten om det. Men ha en känsla av att det är klubban som går först. Och resten av kroppen får bara följa med. Och du ser att det blir en väldigt tydlig skillnad i rörelse. Så vi bara ställer upp och slår lite chippar på det här. Kan ta ett par övningssvingar först. Kroppen följer med klubban och därifrån ställer oss och slår bollar på samma sätt. Våga låta kroppen följa med, inte leda slaget, är där nyckeln finns. Vi vill ha kropp, men vill inte att kroppen leder slaget. Ett enkelt sätt för att se till att kroppen får jobba rätt i våra chippar, vilket leder till bättre kontroll, bättre riktning och bättre bollträff. Någonting vi alla behöver i vårt närspel. Tycker du om det jag gör här på msbgolf.se, rekommenderar jag att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar inte det jag gör nu. Eller i framtiden. Det här är helt gratis, så det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.